Välkomna till avsnitt 35 av podden Storhärvan. Förra gången sa jag fel. När jag skulle spara mitt avsnitt så insåg jag att det var ju avsnitt 34 förra gången. Men jag sa 33. Men 35 är vi på nu. Och det har gått en hel månad sen sist. På dagen en månad faktiskt, tror jag. Och det är lite längre än vad det brukar gå mellan mina avsnitt. Jag tycker om att ligga på sådär var tredje vecka. Men förra veckan så var vi i London, så att därifrån kunde jag inte spela in. Så därför blev det lite längre den här gången. Det är 8 mars, internationella kvinnodag. Det är inte därför jag har blommor med mig. Och podden heter Storhärvan. Storhärvan är jag och jag heter Anna. Och ni kan hitta mig på Instagram som storhärvan_Anna. Jag trodde jag hade en plan för hur jag skulle börja, men det kanske inte riktigt blev som jag hade tänkt. Men blommor har jag med mig, för att sen sist så har jag slutat vara ordförande i min kör. Och det kändes som en lättnad. Jag har varit ordförande i 3 år, det har gått bra, det har inte varit jättemycket jobb och ja, men det har funkat fint. Men det har ändå varit något som sådär alltid ligger i bakhuvudet. Det finns saker att göra. Och just nu när jag jobbar 60% och pluggar 50% så blev det lite för mycket. Jag behöver skala bort sånt som inte är måsten. Så att jag har blivit, vi har haft årsmöte och vi har fått en ny ordförande och jag har blivit avtackad. Igår fick jag fina blommor av min fina kör. Oj, det är en som håller på att brytas här. Det var inget trevligt. Ändå om jag kramade sönder den. Nej, det var inget bra. Så har vi stöttat upp den. Visst är de fina? Oj, men den vill inte. Aj, aj, aj. Den får jag kanske klippa av sen. Sätta någon annanstans. Men det är ju så himla härligt med dels färg och tulpaner. Och mina tulpaner börjar komma upp i trädgården också. Och det känns ju helt magiskt. Våren är på gång. Igår så satt jag ute på vår altan och premiärstickade utomhus. Tog med mig en kopp te och ett sittunderlag och satte mig i solen. Och när jag kollade prognosen, det kom hem 2 barn där när jag satt och var jättesvettiga och tyckte att varför ska vi ha vinterkläder på oss, det är jättevarmt. Men det var minusgrader på morgonen, så att det är ju sån här knasig tid, det är svårt. Och så kollade vi prognosen då, att idag skulle det vara 1 grad och mulet. Men solen skiner idag också. Så att när jag är klar här så hoppas jag att solen har kommit fram till min plats där jag satt igår. Och så ska jag gå ut och sätta mig idag också. Det är så härligt med vårsolen. Och den värmer ju riktigt ordentligt. Jag hade inte bysat på mig stickad tröja, sjal, jacka, pannband. Men det blev nästan lite varmt. Så jag får se vad jag drar på mig idag. Men jag tror inte att det är lika varmt idag heller. Jaha. Ja, vi ska komma in i det här. Jag har lite anteckningar och någon form av plan. Jag tänkte att jag ska börja med att prata om en sak som jag inte vill glömma bort. För imorgon lördag 9 mars. Det är ju en del av er som inte tittar på det här direkt. Så för er blir det här inte relevant. Men det brukar vara ganska många som tittar på det första dygnet. Och för er är det relevant. Speciellt om ni bor i Järfälla eller ganska nära Järfälla. Järfälla är ju en kranskommun till Stockholm. Gör ni det och är sugna på slöjdloppis, materialloppis, slöjdmaterialloppis, så är det dags imorgon. 9 mars klockan 11-15 så är det materialloppis i Bas Barkarby. Det är ett nytt hus, eller ett relativt nytt hus som har ploppat upp längs med E18. Mellan nya Barkarbystaden och Barkarby där vi bor. Och jag har bokat ett bord lite spontant sådär. Några dagar innan vi åkte till London så bokade jag ett bord på den här loppisen och började dra fram tyger, mycket, eller nästan
bara trikåtyger. Jag har dragit fram massa trikåtyger. Mamma kommer komma dit med lite möbeltyg och lite klädtyg. Hon är en gammal skräddare. Så att det finns en del hemma sen också. Så hon kommer ta med sig lite annat. Men massa trikåtyger från mig. Och sen så har jag dragit fram en del garn också. Mycket slattar och rester som jag tänker att jag kommer sälja ganska billigt. Så är man sugen på det, jag har ingen aning om vad det är för andra personer som har bokat bord på den här loppisen, men jag hoppas att det är en del och att det kommer folk. Så är man sugen på det, så kom till Bas Barkarby imorgon, sen lördag 9 mars klockan 11-15 i Bas Barkarby, och det är Black Box, och det är om man kommer med bil så vill man säkert parkera i parkeringshuset om det finns plats där när man kommer. Jag vet inte hur mycket platser det finns där. Men i sådana fall är det på entréplanet. Kommer man med buss eller pendeltåg så kanske man går in från Barkarbybron. Och då får man gå ner 2 trappor. Ja, 2 trappor ner tror jag man får gå. Men det lär väl vara en del folk och skyltat säkert. Sen skulle de duka upp så att man kunde sitta i biblioteket och sticka och fika. Det skulle vara bullkafé tror jag. Så att man kan komma dit och hänga också. Det blir kul tror jag. Jag hoppas att jag blir av med framförallt tyg. Men även lite garn. Tygerna tänkte jag sälja för kilopris. Jag har inte mätt upp och liksom prissatt alla tyger. Det hade inte varit möjligt. Så jag kommer sälja dem för kilopris. 250 kronor per kilo för trikåtyger. Det är rätt billigt. För mycket av tygerna är rätt dyra tyger som har kostat runt 200 kronor metern. Och på 1 kilo så går det, men man brukar säga att det går ungefär 3 meter tyg på 1 kilo. Så att det blir ju ett meterpris på runt 80 kronor. Och det är ju billigt för ett tyg som har kostat 200-250 kronor metern. När det köptes. Så jag hoppas att jag blir av med en del tyg. Det vore bra. Ja. Lite stickning då. Jag har på mig min spring fling som jag stickade i somras. I tynn alpaka ull. Och det här är ju så roligt. Det här är ju ett garn jag pratar om ganska ofta. Så pass ofta att folk vet att det är ett favoritgarn. För nu senast så hörde Anna i mammas garnrum av sig. Och hon hade 2 tröjmängder som hon skulle stå och sälja på en garnloppis. Och frågade om det var något jag var intresserad av. Så att en tröjmängd grå tynn alpaka ull är på väg till mig. Så det här är ju ett garn som inte finns längre. Det har utgått. Men det är lite kul att min stash med tynn alpaka ull växer i alla fall. Och det är väldigt trevligt. Det har jag på mig. Nu ska vi in på färdiga projekt. Ett par Color Your Stars Mitts. Jag skulle få ihop det här snyggt. Nej, det var inte lätt. Här då. Ja, det består ju av stjärnor som man kan bygga ihop på massa olika sätt. Man kan bygga ihop tummarna så att det blir en stjärna. De är jättefina de här. Det känns ju som ett genialiskt mönster. Det är Kristin Enström, Nishi Nitz, som har gjort mönstret. Och de här har jag haft med förut medan jag har stickat och sagt att de var lite stora. Det var de. De är fortfarande lite stora men inte så himla farligt egentligen. För att när jag hade stickat klart de här så blötlade jag dem. Och så centrifugerade jag dem med massa annat stickat. Utkom de jämna och fina och blockade. Men jag tänkte att jag vågar nog slänga in de här i torktumlan. Så att jag slängde in dem i torktumlan bara 1/4 faktiskt. Och ut kom de och var inte alls så där jättestora längre. Men fortfarande så att de nog passar någon med lite större händer än vad jag har. Så jag kommer fortfarande ge bort de här.
Men jag har en plan för att sticka ett par till mig själv också. Men de blev hur bra som helst. Och jag är jätteglad att jag slängde in de här på blockning och torktumling innan jag åkte till London. De här är stickade i det här garnet som jag inte kommer ge mig på. Eller garnmärket kommer jag inte ge mig på att uttala. Men Le Petit Lambs Wool. Och det här köpte jag från Makeri 14 när hon sålde ut de här. För jag tror inte att hon har kvar Le Petit Lambs Wool. Så jag köpte 2 nystan och tänkte sticka de här vantarna. Men det var ett tag sedan jag köpte dem. Och det kändes liksom, det kändes inte supermjukt när jag hade stickat klart dem. Men jag tänkte att det kommer ju bli mjukare i blockningen. Men alltså den skillnaden som blev, det är helt otroligt. De här är hur mjuka som helst. Verkligen helt fantastiska. Så jag är glad att jag slängde in dem i tvättmaskinen innan jag åkte till London. För i en av garnbutikerna jag gick in i London, jag lyckades få in 2 garnaffärsbesök. Trots att vi åkte med min pappa, som kanske inte är jätteglad i garnaffärsbesök. Men 2 stycken garnaffärer blev det. Och när jag kom in på Loop London, som kanske är den mest kända garnaffären i London, så det första jag såg var en hylla med Le Petit Lambs Wool. Och egentligen så här, det här skulle räcka till ett par vantar till. Jag skulle kunna sticka ett par till lite mindre till mig själv i exakt likadant. Och det är ju inget fel på de här. Det skulle jag absolut kunna tänka mig. Men det känns inte jätteroligt att sticka exakt likadana. Samma mönster, samma garn. Då kan jag sticka några andra vantar av de här kanske. För där fanns det, det var bara massa udda nystan. Så jag vet inte om de också höll på att göra sig av med det. Eller vad grejen var. Men det fanns massa udda nystan. Så jag köpte 2 stycken. En rost med lite stänk av lila. Och en lila. Den har i och för sig mest stänk av blått. Kanske något rostigt. Men de här 2 ska få bli ett par Color Your Stars mitts. Till mig. Och ganska snart tror jag. Mönstret ligger kvar på soffkanten. Så att det finns en chans att. Att det blir. De kommer ju vara kanske för varma när de är klara. Men då har jag dem till hösten. För jag vill verkligen ha ett par såna här. Och jag känner nu att jag vill verkligen ha ett par i det här garnet. För det var magiskt. Det är nästan alltid magiskt när man blockar. Men det här var lite extra magiskt känns det som. Ja. Ett par sådana ska det bli. De här stickade jag med 2,75. Först tänkte att jag skulle gå ner så mycket som till 2,25. Men jag vet inte. Jag kanske ska sticka med 2,5 och sen köra dem i torktumlan. Som jag gjorde med de här. De krympte ändå ganska mycket. Vi får se om det blir 2,25 eller 2,5. För att de här de ändå, sitter ändå rätt bra på. Jag kan ju skaka av med dem. Och det är det här jag vill bli av med. Jag vill att vanten verkligen sitter på. Men de här sitter ändå hyfsat. Så på någon som har lite större händer så kommer de här sitta jättebra. De kommer verkligen bli perfekta. Vart skulle jag komma? Jag tappar tråden idag. Ja, men vi får se om det blir 2,25 eller 2,5. Men det ska bli ett par sådana här vantar till mig i alla fall. Och ja, men garnet. Kör det i centrifugen och om du behöver krympa något, torktumla lite lätt. För det blev fantastiskt bra. Och så fick vi in ett London-inköp också då. Jag hade egentligen tänkt att jag skulle sticka i tuckwool, för det har jag också. Tuckwool. Finsk ull. Men det får det bli något annat. Eller det garnet får bli. Några andra vantar. Eller en mössa. Det får vi se. Något annat som är färdigt är det här åböket. Den blev ganska stor. Den blev faktiskt lite för stor tycker jag.
den sitter lite säckigt. Vilket den... Ja, den slappnade nog av lite mycket i blockningen kanske. Men Håkan är jättenöjd. Det här är en ankers till min man. Till Håkan. Jag har stickat i Libsticka finsk lantras. Ett garn som jag vann 6 härvor av i en... Jag kallar den gråbrun. Jag tycker den drar väldigt mycket åt brunt. Men jag tror att den hette typ mellangrå. Men jag vet inte. Den drar väldigt mycket åt brunt. Och det var inte en färg som jag kände att jag ville sticka något stort plagg i till mig. Så det har legat lite och jag har velat sticka av det men inte vetat vad. Och så till slut då så blev det en ankers till Håkan. Den här bodde han i när vi var i London. Han hade lite svårt att veta vad som var fram och bak. Även fast jag tycker att det är ganska tydligt. För jag har lagt till förkortade varv. Det var det inte i mönstret. Men jag har lagt till det. Efter ribbemönstret har jag lagt till förkortade varv. Och när jag har blockat har jag liksom också dragit ut den. Så att den ska ha liksom en djupare ringning fram. Men jag ska sätta någon märkning här bak. Så att han kan lättare se. Vad som är vad. Och han är ganska varm av sig. Så jag trodde ju att det här skulle bli alldeles för varmt. Men ull är ju fantastiskt. Han kände sig varken... Alltså han kände sig inte för varm någon dag. För att det andas liksom. Och han är nog också lite ullfrälst av det tror jag. Han har varit lite skeptisk och trott nog också att det skulle vara för varmt. Men det är liksom inte det. Det är magiskt. Inga konstigheter, det är ett mönster från Petit Knit. Den enda förändring jag har gjort är att lagt till förkortade varv. Innan jag delade av för ärmar eller efter. Vad bra att jag kommer ihåg vad jag har gjort för förändringar. Nej, men jag har nog gjort det efter att jag delade av för ärmar. Jag kan inte... Jo, men det gjorde jag nog. Men, ja, jag tror att jag lade till 3 eller 4 vändningar eller någonting. För att forma den lite. Jag hade nog kunnat lagt till några ner till också. Men det gjorde jag inte. Det gick åt nästan 500 gram. Nej, det gick åt... Jag har en hel härva kvar. Och sen så har jag... Jo, men jag tror att det gick nästan 500 gram. Jag har uppskrivit här någonstans. 495 gram gick det åt. Till en ankers i storlek herr large. Det gick ju ruskigt fort att sticka den här. Vilket jag inte trodde att det skulle göra. Men det gjorde det. Och han är nöjd. Trevligt, trevligt. Ha lite sockor då. Hade jag de här på stickorna förra gången? Jag tror nästan att jag hade det. Eller hade jag inte det? Det spelar väl för ingen roll. Jag hade dem inte på stickorna förra gången. Och nu när jag bläddrade tillbaka och tittar här så ser jag att jag har glömt en sak. Den får jag gå och hämta sen. De hade jag inte på stickorna förra gången. Det är sockan Aurora av Heli Rajavara och de finns i 52 Weeks of Socks volym 2. Så det här var min februari uppläggning av ett projekt från en bok. Det är en del av min Make Nine att jag varje månad under 2024 ska lägga upp minst ett projekt ur en tidning eller en bok som jag har hemma. Jag behöver bara lägga upp, jag behöver inte bli klar, men det ska läggas upp. För jag vill använda mina böcker mer. Och det här är det första jag lägger upp ur 52 Weeks of Socks volym 2. Men det finns jättemycket fint i den boken. Så det kommer säkert bli mer. Men de här blev jag lite sugen på. Det är falska flätor. Och de där får nog ändå räknas som riktiga flätor. Det är 1/2. Så det är liksom inte en jämn fläta. Men de här är ju såna här falska flätor. Mm.
Det jag lockades av var hälen faktiskt. För här går flätorna ner på hela hällappen. Där gör man ju ofta någon form av förstärkt häl. Men jag sliter inte mina sockor på hälen. Jag sliter dem under. Under trampdynan. Här sliter jag sockorna mest. Så att det här lockade mig. Jag tyckte det var väldigt tjusigt att flätorna går hela vägen ner. Garnet köpte jag på sy- och hantverksfestivalen i höstas. Och just det, jag la upp de här nog bara ett par dagar innan sy- och hantverksfestivalen nu i februari. Och jag kände att jag måste lägga upp något i de garn jag köpte förra året. Jag köpte nog bara 200 gram i höstas. Varav 100 gram var den här. Sen så var det två 50 grams härvor från Emily Linitz. Så jag köpte inte sådär våldsamt mycket garn. Men jag kände ändå att jag ville lägga upp någonting av det jag hade köpt förra gången. Innan jag åkte på ny mässa. De här kändes ganska stela och stumma när jag hade stickat dem. Liksom hårda på något sätt. Men det här blev också sådär magiskt mjukt efter blockning. De här åkte också med i centrifugen. Det gör inte alltid mina sockor. Men de här skulle ändå blockas när annat skulle blockas. Och då fick de åka med. Jag tycker de är jättefina i färgerna. Och jag tycker ändå att det här garnet funkade ganska bra för flätor. Det är ju lite lurigt det där med ett liksom spräckligt eller flerfärgat garn när det är struktur också. Men jag tycker att det här funkade rätt bra. Både färgskiftningarna i garnet och flätorna kommer ändå fram. För det oftast brukar något stryka på foten. Om man stickar strukturstickade sockor i ett flerfärgat garn. Men de här blev bra. I boken så är de gula. Helgula. Ska se om jag kan visa utan att visa något mönster. Så ser de ut. Det var just den här hälen som gjorde att jag la upp just de här. Men det kan definitivt bli fler. Det är någonting som är knasigt i mönstret. Jo, om man följer mönstret för hällappen så blir den inte så som den ska. För de har skrivit att man ska upprepa två varv. Men på de varven så är det inga ihoptagningar och omslag och flätvridningar. Så att skulle man följa det, då skulle man inte få en häl där flätorna går ner. Det är lite tråkigt. Men är man lite vanstickare så förstår man ju det. Problemet är ju det här med fel i mönster för de som inte är vana stickare. De missar ju saker. Det var ett par färdiga sockor. Det är nu jag kom på att jag har glömt två saker. Gud vad dålig jag var på att förbereda idag. Men jag har glömt två saker. Så jag måste kila och hämta. Och ni som har hängt här förut, ni vet, jag klipper ingenting. Så att nu blir det lite naturlig paus. Jag kommer strax. Tillbaka. Och på tal om hur det fungerar här så ploppar det ju inte upp någon text med vad det är för mönster och mönsterskapare. Men jag lägger alltid länkar under videon så där kan man klicka på någon box som står se mer eller show more eller någonting. Och då kommer det upp länkar till det jag pratar om. Och är det så att jag har missat någonting, då ställer man en fråga och sen så försöker jag svara på det. Det är inte alltid jag är jättebra på att svara på kommentarer. Men jag försöker. Jag tycker inte att jag har blivit lite bättre senaste tiden. Klappar lite på axeln. Lite fler svar får ni. Det är bra. Men det är lite svårt att lägga tid på. Både att skapa innehåll och att svara på interaktionen.
Och jag uppskattar det jättemycket. Det är jag läser alla kommentarer. Det är jättefint, men ibland finns inte tiden att sätta sig ner och svara. Eller orken, tiden. Det där tycker jag alltid är så knepigt. Tid finns det alltid. Det handlar ju mer om att man kanske inte har orkat göra just den saken. Och så kan det vara. Med olika saker i livet, olika tider. Men jag har blivit lite bättre. För jag tycker att det är viktigt också. Men ja, orken finns inte alltid. Nu skulle vi prata färdiga projekt. Vi har varit i London. Jag hade med mig två projekt. Nej, jag hade med mig två upplagda projekt och garn till ett tredje projekt. Och ett av de upplagda var ett par sockor. Och de tänkte jag att de skulle jag ha lite som lite tunnelbanestickning och sådär. När jag skulle vänta på saker typ. Och inte behövde tänka. Men det blev så att det här var det enda jag stickade på. Förutom att jag la upp det där, de andra sockorna jag hade med mig också. Det är lite pilligare projektet blev det inte stickat på. Ni ska få se det sen. Men det blev det här både till flygstickning och till kvällsstickning och så. Och det här är ett par vanliga såna här futtis med fläta. Fast jag använder inte flätan och jag stickar längder och så precis som jag vill. Men jag utgår från det mönstret. Och det är ett gratis mönster som finns på Järbo. Som Maja Karlsson har gjort. Tå upp med hälapp. Mycket trevligt. Sitter det bra på mina fötter. De här stickade jag på trästickor. Vilket jag inte brukar göra. Men jag var lite så här, kommer man få ta med sig stickor genom säkerhetskontrollen? Arlanda var jag inte så bekymrad över. För därifrån har jag nog flugit med metallstickor förut. Jag har inte flugit särskilt mycket sen barnen föddes. Två gånger tror jag att vi har rest med dem. Och i alla fall en gång var för att Håkan skulle på arbetsresa och vi följde med. Men så jag har inte flugit sådär jättemycket som manisk stickare som jag är nu. Vi har ju försökt åka på tågsemester och sådär istället. Men London sportlov, vi hade en önskan om att åka tåg till London i sommar. Men nu bjöd pappa på resa till London på sportlovet och då blev det flyg. Det fanns inte riktigt tid att hinna med tåg. Nu svamlar jag ut om annat. Men det här blev den stickningen som jag stickade på. Och det är Järbo Junior Raggi. Köpt på Koppen och Garnet. En relativt ny färg i alla fall. Sen är det lila svarta fåret Frost. Men det är ett garn som inte finns längre. Men det finns ett ställe på Sy- och Hantverksfestivalen. Veda Textil tror jag de heter. Som har något lager kvar. Så där kan man köpa. Billigt. Så det här blev den mesta stickningen. Jag hade en intention att göra dem lika. Jag stickade båda samtidigt. Och ja, de blev lika. Jag tyckte att den grå var lite mesig. Så att jag var lite glad att den bara kom med en gång. Och det här känns ju vårigt och härligt. Jag var lite inne på om jag skulle få med den blåa en gång till. Men då hade sockorna blivit himla långa. Och jag gillar ju inte det. Så det här blev bra. Ett par enkla tåuppsockor. Ja. Det var de projekt som verkligen är färdiga. Som liksom är fästade trådar och blockade och så. Sen har jag ett projekt här som jag har skrivit upp på färdig. Men det är väl en definitionsfråga. Det är det här. Åbäket tänkte jag säga. Den här långköraren. Den är färdigstickad. Allt är färdigstickat. Knäppkanter är färdiga. Alla muddar är färdiga. Så den här är färdigstickad. Jag har fäst trådarna i ärmarna. Det var ju ett projekt ändå. Så att här är alla trådar fästade. Båda ärmarna. Och även om det var någon tråd mitt på som behövde fästas så är den fäst. Så det som behöver göras är att den här ska blockas. Och sen klippas upp. Och så ska
kanterna sys in eller den ska få ett band eller någonting. Vi får se hur det blir på den här. Det är ju en barntröja så att jag vill ju ha det rätt slittåligt. Och då kanske det ändå blir att jag syr på ett band. Vi får se. Men så att den är ju färdigstickad men inte riktigt färdigställd. Vi får väl se om den kommer med igen. Men det här är ju en hönsestrickkofta. Jag har använt Anna Bauers böcker. Och mottagaren, Ossian, har ju satt lappar. Och det är nästan så att, nej, det är inte alla border som han har valt, men nästan. Jag höll mig rätt slaviskt till det. Och han ville ju ha mycket såna här grafiska grejer. Så att, jag har använt dem. Men försökt liksom blanda upp med lite mer motiv. Cyklar tyckte han ändå att han skulle ha. Och kaninerna har han valt. Tror han har valt ekorren också. Men jag minns inte. Ugglorna har han valt. Så att det är grejer han har valt. Även den här har han valt. Och sådär. Så att, ja. Och sen tyckte jag stickade först den här ärmen. Och blev lite nöjd med de här trianglarna. Övergången upp till det grå. Så tänkte jag att man kan ju binda ihop ärmarna lite och göra trianglar där också. Det tyckte jag blev lite kul. Det är stickat i Sandnes sisu. Mestadels rester från andra barnkoftor jag har stickat. Sen kom det in den här ifrån som jag fick i julklapp av barnen. Som jag använde till ett par sockor. Och då plockade jag in den här sen. På ugglorna här så räckte inte det ljusgrå. Och ja, men jag tycker ändå att det blev helt okej att byta till en mörkare grå nyans. De är också, de blev liksom sista delen av ugglans öga. Och jag tycker att i vissa ljus liksom så blir det som att ögonen fick lite mer karaktär. Eller ugglorna fick lite mer karaktär av att det blev lite mörkare grå där. Så det får funka. Det var ju en restgarnskofta och då får det bli så. Jag har kastats lite mellan att jag tycker att den blev lite för rörig. Men jag tycker ändå så här då, i slutet att alltså det är ju rörigt. Men det är en hönsekofta och den hänger ju ändå ihop. Färgerna återkommer och visst det är många färger kanske. Jag tror att det är det jag tycker är lite för rörigt. Att det är lite för mycket färger. Men ja, jag gillar den ändå. Den här blev faktiskt en favorit. Den funderar jag på om jag ska sticka på några sockor och ha relativt låg kontrast. Kanske lite högre än vad det blev här. Men den gillade jag. Den var kul att sticka också. Och rosa och eller korall och gult. Det var fint ihop. Mm. Den här väger inte riktigt lika mycket som Håkans kofta. Men den väger ändå ganska mycket. Det var nog ändå så här 380 gram eller något. För en barnkofta. Men det blir ju så med, när hela är flerfärgstickad. Då går det åt mycket garn. Det ska i alla fall bli väldigt skönt att bli helt klar med den där. Jag körde lite utmaning här. Att en vecka så skulle ärmarna bli klara. Och nästa vecka skulle oket bli klart. Det blev det dock inte. Men det blev nog klart dagen efter tror jag. Och sen så hade jag en vecka då knäppkanter och mudd skulle bli klart. Och då blir det ju till slut färdigt. Men den där har ju hängt med länge. Jag tror att jag la upp den i oktober. Så det blev ett långt projekt. Vi får se. Jag ska blocka den i helgen och klippa upp den så att det sista blir gjort. Och är det så att den finns kvar här hemma nästa gång jag spelar in så kanske ni får se den helt färdig. Det händer ju en del med blockningen när det gäller flerfärgstickning också. Men har jag gett bort den så var det sista gången ni fick se den här. Jaha, det var färdiga projekt. Ska vi gå in på lite pågående då? Ska jag visa en annan sak först. Som jag köpte i London. Jag har ju alltid sockstickning med mig till jobbet. Eller inte alltid. Men alltså, de allra flesta veckor är det sockor på stickorna på jobbet. Men ibland kan det smita in någon vante eller någon mössa. Eller ja, någon ärm eller så. Men oftast är det sockor. Och jag brukar ha det i min, den här. Som jag har fått från Järbo. Den börjar bli lite skitig. Så jag skulle behöva se om jag kan
slänga in den här i tvättmaskinen på lite vinst och förlust. För det vita börjar liksom bli gult och sådär. Så den skulle vilja tvättas. Men jag tycker om den här. Den är väldigt bra. Den är väldigt lagom stor. Den står stabilt. Och det är lite fickor på insidan. Så, här. Så den är väldigt bra. Men i en av bokhandlarna, boklådorna i London, så hittade jag den här fina. Med böcker och en jordglob. Och den är ju jättefin. Och den här är också så här perfekt storlek för en sockstickning. Någon lite mindre kanske. Nej, det var den inte. Jo, lite mindre än. Men inte mycket. Den har dock inga fickor. Så det är lite synd. Men annars så kommer den här bli jättebra. Den kan också stå väldigt bra. Och är ganska styv. Den är jag glad för. Det var ett väldigt trevligt inköp. Står att det är från San Francisco. Så det hade ingenting med London att göra. Och det står på franska på den. Så. Men jag tyckte om den ändå. Så den kommer jag börja använda som sockstickningsväska. Och då till den här. Och till. Ja men jag stickade klart de där andra sockorna. På flyget hem. Så att, och då la jag upp nästa par som jag hade med mig garn till. Och det här är då nästa par ut av de garn jag fick i julklapp av mina barn. I alla fall så är det här garnet det jag fick i julklapp. Jag fick ett annat garn att ha till tå och häl. Jag var inte riktigt sådär, jag tyckte inte det passade 100%. Så jag sparade det till någonting annat. Och sen så plockade jag fram en gul. Jag tycker i det här ljuset, vet jag skötsingen om, jag tyckte att det var så himla bra. Men jo, det får vara så. Det är mer beige-aktigt kanske än de här som jag tänkte var gula spricklor. Men jag kommer inte om nu. Men ser ni här då? Och kommer ni ihåg, jag har ju pratat om de här i 2 avsnitt. Och jag tror att jag i båda avsnitten pratade om att jag var lite besviken på hur olika de blev. Det var samma härva, men de blev så olika. De här, så här i efterhand så tycker jag att de här ändå ser ganska... men de här ser ändå ut att höra ihop. Även om den här är betydligt ljusare än vad den här är. Den här är så himla randig på foten. Men i efterhand så tycker jag ändå att de här, i jämförelse med de här, blev ganska bra. För ser ni här? Det här är liksom typ en vit socka med lite spräcklor. Medan den här är helt liksom randig och mörk. Och det är samma härva. Det är en 50 grams härva. Och det blir så här stor skillnad. Det blev jag faktiskt lite ledsen över. Så jag la upp på Instagram och frågade Permin som gör Selma. Ska det verkligen vara så här? Ska samma härva ge så här olika sockor? Jag tycker inte det var rimligt. Deras svar var att ja, men det är handfärget. Så då behöver du varva härvorna. För att det ska bli ett jämnt resultat. Men det är ett sockgarn. På riktigt. Ska man varva härvorna när man stickar ett par sockor? Sticka 2 varv med en härva. 2 varv med en annan. Alltså då stickar jag hellre randiga sockor. Jag blev inte helt nöjd med det svaret. För de verkade inte se att det var ett problem. Och jag tror att de flesta handfärgare skulle känna så här, oj, undrar vad jag kan göra för att det inte ska bli så här när man stickar ett par sockor av ett handfärgat sockgarn. Sen förstår jag att det kan bli så här ibland, att det är liksom inte lätt att göra en härva som där spräckorna blir likadant över en hel härva. Jag fattar det, att det är svårt. Men just att det är svårt gör mig ju väldigt mycket mer imponerad av de småföretagare vi har i Sverige som handfärgar. För ni ska få se. Jag plockade med mig 3 exempel som jag tycker visar att det ändå går. Och att man då kanske borde ha inställningen att vi kanske ska se över vår produktion. För det var det jag hade hoppats att Permin skulle svara. Att ja, det där ser inte så kul ut. Vi ska se om vi kan åtgärda någonting i vår produktion för att det ska bli ett mer jämnt resultat. Men de svarar inte ens på mina meddelanden längre. Det första jag la upp
Då svarade de, ja du får varva härverna. Sen när jag har fortsatt skriva har de inte fortsatt svara. Och det tycker jag är ganska dåligt. Det är ett ganska stort företag. Inte jättesugen på att köpa Selma by Permin igen. Jag har en härva kvar som jag fick av barnen i julklapp. Och jag har en annan härva jag har köpt innan också. Men känner mig inte jättesugen. Alltså. De här ser ju knappt ut att höra ihop. Och det tycker jag de ska göra. Men ni ska få se. Det här är ett garn som är ganska likt det här. Att det är en bas. En ganska ljus bas. Och så är det spräcklor som blir lite ränder eller fläckar. Och det är väl liksom kanske det man har tänkt här. Den här sockan som jag ändå tycker är rätt snygg. Ja, men den känns ju som att den skulle kunna vara tänkt att se ut lite liknande som de här. Det här är Fingerborg. En liten småskalig, alltså en småföretagare som färgar i sin källare. Och hon får till det här. Det här är stickat av samma härva. Jag har inte randat någonting. Jag har delat upp härvan i två och stickat två par sockor som ser ut att höra ihop. Och färgen är liksom jämnt utspridd. Alltså går det. Nästa exempel. Här är fru Fjällman. Ljus botten, spräcklor. Jämnt resultat. Inga konstigheter. Samma härva, jag har delat upp den i två. Och stickat två sockor. Utan att varva. Går alldeles utmärkt. Alltså ytterligare en handfärgare. Som lyckas. Sen tog jag med de här också. För här känns det ju som att risken att det skulle kunna bli färgfält. Eller att det skulle bli ojämnt. Är väldigt stor. Men nej. Färgen är jämnt utspridd. Finns liksom inga tendenser att det är mer färg av någonting någonstans. Utan väldigt jämnt färgat. Det här är Vicky Vira. Det är det enda garn jag har stickat från henne. Men jag är lite sugen på att köpa mer. Det här köpte jag i Göteborg när jag och Alma var där för 2 år sedan. De här sockorna är aningen små. De töjer sig lite när jag har använt dem. Så att de funkar ändå. Men de blev aningen i minsta laget. Men alltså färgresultatet, det är ju jättebra. Ej nöjd. Och det är väl skillnad om man liksom handfärger och stickar en hel tröja. Speciellt eftersom man då har olika omkrets och olika antal maskor. Då förstår jag att varva kan absolut behövas. För annars kan man få helt andra liksom skiftningar på ärmen jämfört med kroppen för att man har ett annat maskantal. Men här är det liksom, det är samma maskantal på båda sockorna. Jag stickar dem ju samtidigt. Så. Va? Och, nej men jag är mest less på att de inte svarade. Oj, det såg inte så kul ut. Vi kollade på det. Utan tyckte att det var normalt. För jag förstår absolut att det är svårt och att det kan bli knas när man handfärger. Och jag är fortfarande lite fundersam på hur deras handfärgningsprocess går till. Om de bara använder begreppet men ändå typ har någon form av fabriksfärgning. Jag menar hembakat bröd kan man ju köpa på ICA. Hur hembakat är det? Det fanns någon limpa på Lidl igår som också hette hembakad. Alltså man slänger sig med begrepp ibland inom företag. Ja. Jag vet inte om jag ska gå vidare med det här. Nu har jag ju bara skrivit med dem på Instagram. Jag vet inte om jag ska orka mejla dem också. Kanske mest förklara att jag tycker att deras svar inte är så bra. De förstör för sig själva med det svaret, tycker jag. Men nog om dem nu. Ja, just de här kommer ju återkomma nästa gång då. Men de här behöver ni inte se mer nu. De lägger vi till handlingarna. Jo, men jag skulle ju också kanske, jag var ju inne på det här med stickor och flyg.
Jag hade trästickor med till de här och påbörjade de där andra med trästickor. För de stickar ju på 2,25 och jag kände att 2,25 Chai Go, det är väldigt spetsigt. Så att jag tänkte att jag kanske utmanar ödet om jag har med mig 2,25 i metall. Så att jag tänkte att ja, men jag stickar väl ett par sockor på trästickor och det gick bra. Sen hade jag med mig den här spetsstickade koftan. Som jag hemma la upp och stickade mudden och de förkortade varven. Och tänkte att resten kan jag sticka på resan. Men jag hade ingen lust att sticka på det här när jag var borta. Så det blev inget alls. Men här hade jag med mig metallstickor. För jag tänkte att ska jag sticka på den här och det ska vara njutbart så behöver jag ändå ha metallstickor. Men det var inga problem på Arlanda. Jag behövde inte ens visa det. Tänkte att på Heathrow kanske de är petigare. Så jag hade med mig masksnören för att kunna dra över stickningen på. Men jag behövde inte ens öppna väskan där heller. Så det var inga problem att resa med det här tingeltanglet och metallstickor. Och här hade jag 3,5 och 3,75 med mig tror jag. Är det här 3,75? Ja, 3,5 och 3,75 i Chai Go. Det var inga bekymmer. Det var ingen som brydde sig om det. Och det här kommer ju bli en jättefin kofta. Den heter In Between Dreams. In Between Dreams. Av Meiju KP. Meiju Knit. Hon har ju designat en del för Novita. Hon har gett ut i alla fall en bok. Kanske två. Jag vet inte. Men hon har ju jättemycket fina mönster. Och det här har jag spanat länge på. Och haft i min som favoriter. Och innan vi åkte till London. Jag hade en arbetsdag där jag hade absolut ingenting att göra. Och då satt jag faktiskt och la mina Ravelry-mönster i mappar. Alltså jag skulle bemanna biblioteket. Men det var ju typ inga elever där. Jag vet inte. Det var någonstans innan sportlovet. Och de hade väl typ gått på sportlov. Så jag hade ingenting att göra. Så då la jag en förmiddag på att sortera mina favoriter på Ravelry i olika mappar. Inte alla. Jag har sockor, koftor, tröjor, någonting mer. Mössor kanske. La jag i mappar. Och då ökade suget för den här. Eller jag ska börja så här. Det här garnet hade jag ju tänkt sticka en Otra Yoke Cardigan av Skander Knits. Jag la upp. Började sticka oket. Tyckte inte att garnet passade för flerfärgstickning. Eller jag fick liksom inte till det. Jag tror nästan att jag hade behövt ha lösare stickfasthet för att det skulle bli bra. Så jag rev upp det, lät det ligga ett par dagar. Och bara, men jag vill ju sticka över det där garnet. Men vad ska det bli då? Så nu har jag skrotat idén om flerfärgstickning. Nu blir det en enfärgad kofta. Och garnet är höglandsull från Jens Hoff i Norge. Så peruansk höglandsull. Jag tror att den är peruansk. Mysigt garn. Ganska liksom, det är inte medinomjukt. Men inte liksom stickigt rustikt. Så att det är ett så här mellangarn. Och koftan, ni ska få se en bild tänkte jag. Nu kanske det prasslar. Ska vi se om jag har någon på oket bara. För nu är det spets va? Nej. Oj. Det här låter säkert inte så kul. Förlåt. Här kanske ni kan se. Utan att jag visar massa grejer. Ser ni? Här. Det är liksom en spets som går ner över hela oket. Och de förkortade varven är liksom inbyggda i det här. Vilket jag tyckte var lite kul. Så här bak blev det liksom ganska långt av det här starten. Men här fram är det ju bara ett par varv. Sen har jag gjort lite förändringar. I mönstret så ska man sticka knäppkanterna samtidigt. Så att de blir rätstickade på den ledden liksom. Jag är inte så förtjust i det och tycker att det oftast blir lite. Men rätstickning har inte samma masktäthet som slätstickning. Och jag tycker det blir utdraget och inte så snyggt alltid.
Så jag skippade det. Men jag ville ändå ha att mudden går ut ovanpå knäppkanten. Det har jag pratat om förut. Så nu la jag upp mudden enligt de maskantal som var angivet. Sen maskade jag av så många maskor som det skulle vara till knäppkanten. Och så tänker jag att jag kommer sen plocka upp maskor liksom på den ledden och sticka en vanlig knappkant och sticka ihop här uppe så att det går ihop. Oh, ni kommer väl få se mer av det. För den här vill jag absolut fortsätta på, men det blev ingen resestickning av det. Men den kommer bli. För den är jag pepp på. Nu ska jag inte prassla mer med de där papperna. Så. Det är liksom nästa stora projekt jag tänker att jag ska ta tag i. När jag åkte till London så lämnade jag en stickning hemma som jag kände så här: jag vill inte sluta sticka på den här. Men jag kunde inte ta med mig den heller. Den var alldeles för stor. För den här la jag upp inför sy- och hantverksfestivalen för att jag skulle ha något att sticka på som var lite lätt stickat. Och när vi åkte till London så hade jag precis påbörjat en ärm. Jag hade stickat klart en härva. Jag har ju fäst trådarna. Men jag hade stickat en bit ner på kroppen. För att härvan skulle ta slut. Och så hade jag påbörjat en ärm. Så när vi kom hem i söndags så fortsatte jag på en ärm. Stickade klart den. Och sen så tog jag det garnet och fortsatte på kroppen. Jag har stickat den lite längre än vad det står i mönstret. Och så har jag lagt till förkortade varv på tre ställen. Jag tror inte det skulle vara förkortade varv någonstans egentligen. Men jag har lagt till lite här i nacken. Tyckte inte att det gjorde så mycket att det blev längre från mudden till första hålvarvet mitt bak än vad det blev fram. Jag har ändå några varv även här. Men det är liksom fler här bak. Och så la jag några under, jag vet inte om jag gjorde innan eller efter ärmdelningen. Jo, men förmodligen efter ärmdelningen. Och så några längst ner. Jag hade inte tänkt göra längst ner. Men när jag provade den så kände jag att jag vill nog ha. Men då gjorde jag bara två vändningar. Annars tror jag att jag gjorde tre eller fyra. Jaha, och vad är det för något då? Tänker ni. Såklart. Det är ett gratismönster från Phil Colana. Det heter Esplanad. Och det är en ganska enkel kofta. Ett runt ok. Med ökningar inbyggt i den här hålstrukturen. Och det är ju inget avancerat. Det är hålvarv. Man stickar ihop två maskor och gör ett omslag. Svårare än så är det inte. Men jag kände att jag ville nog ha liksom en hyfsad basic kofta, men där det ändå händer någonting. Garnet är Fingerborg Soft Grey. Hade jag inte en härva? Jo, det är hennes, inte nyaste garnbas, men relativt ny. Som är 70% Cordale och 30% alpaka. Och det här är färgen Äpple. Den är färgad på grå. Den är lite mer äppelcheck i verkligheten än vad den är på kameran. Den ser ganska blek ut på kameran. Men jag skulle säga att den är lite mer, lite kraftigare. Det här var mitt belöningsgarn i höstas. När jag hade köpt det efter att jag hade fått godkänt på en tenta i alla fall. Va? Det var så mycket tentor där. Jag kände att jag behövde någon form av pepp. Så då köpte jag en trimming av det här. Och nu är det snart en kofta. För idag har jag påbörjat ärm nummer 2. Jag tyckte att ärmarna var lite smala. Jag har haft lite storleksbekymmer. Enligt storlekstabellen så skulle jag stickat en large. Så jag la upp det. Och så kände jag efter ett tag att det kanske ändå blir lite stort. Och sen så när jag kom, nej, och så började läsa mönstret. Bara, aha, men det är ju samma maskantal för medium och large. Hela vägen fram till sista ökningen. Och då kände jag, men då kan jag bestämma där. Om jag vill göra den till en large eller en medium. Och så provade jag oket innan sista ökningen. Och bara, det här räcker ju. Jag behöver inte ha ett ökningsvarv till.
Så då gick jag ner och stickade en medium istället. Men ärmen kändes ändå lite tajt när jag provade. När jag hade stickat en bit på den första ärmen. Inte för tajt, men det var så här, jag vill inte börja med minskningar direkt. För då tror jag att det blir en för tajt ärm. Så då stickade jag på 30 varv. Och så provade jag bara, men här, nu kan jag nog börja med minskningar. Så att jag gjorde en liten justering där. Att sticka det rakt en bit. Och sen började jag med minskningar. Så det kommer bli bra. Och hade jag tyckt att ärmen hade varit för tajt, då hade jag kunnat backa bara till ärmdelningen, lägga fler maskor till ärmarna och sen lägga upp fler maskor under, så tror jag att jag hade kunnat justera det. Det hade liksom, om det bara hade varit ett par maskor det handlade om. Men det behövdes inte. För nu har jag provat den färdiga och det blev bra. Ja, men igår när jag maskade av mudden här ner till så kände jag faktiskt att jag ville göra knäppkanten. Så de har jag gjort. Så att nu är det verkligen bara ärmstickning kvar. Och när ärmen är klar så är koftan klar. Jag har till och med fäst massa trådar. Jag har inte klippt av dem, men jag har fäst trådar. Himla trevligt. Jag gillar ju att sticka ärm. Det kommer kännas ännu roligare då att koftan faktiskt är helt färdig när ärmen är klar. Och det, ja, men det finns nog risk att den här blir klar redan ikväll. Jag tycker ju att ärmar går fort. Ärmar är inget jag fastnar på. Och det är ju relativt stora stickor. Jag tror att jag stickar på 4, ja. Så den har gått rätt raskt. Det är väl liksom inte riktigt kanske en vårkofta. Den blir relativt varm, tjock. Men jag kommer nog kunna använda den ett par gånger. Sen blir den bra att plocka fram i höst. Jag tänkte när jag köpte den här att den är väldigt lik min Poetria i färg. Den är lite käckare, lite liksom ärtigare sådär. Den här är lite mjukare. Men min Poetria börjar verkligen kännas... den känns liksom inte så... Ja, den börjar bli lite väl använd. Men jag använder den också jättemycket. Jag tror att jag har pratat om det förut. Så det blir nog bra att få en ny grön kofta i lite samma ton. För att jag använder min Poetria så mycket för att den passar så bra till väldigt mycket av mina klänningar. Så det här kommer bli en bra ersättare. Och ja, men både den här och den här In Between Dreams stickar jag fram och tillbaka. Är det något jag fastnar på så är det ju att stika. Så att jag stikar bara när det är flerfärgig stickning. Det är bara då jag tycker att det är motiverat. Annars stickar jag fram och tillbaka. Det funkar ju... Det som kan vara problematiskt för mig är att jag kan få ont i händerna. Men oftast så funkar det bra. Jag har liksom inget emot att sticka av via maskor. Det är mest om händerna tar för mycket stryk. Det var pågående projekt. Ska vi prata lite planer och lite mer London-inköp? Jag visar ju inte alltid mina inköp, men jag tycker att det är ganska kul när man har varit på resa och köpt något speciellt sådär. Men en plan. Jag vill nog komma igång med In Between Dreams, eller i alla fall komma förbi oket på den innan jag lägger upp nästa tröjprojekt. Men jag och barnen har fått garn från Nordanå får man väl ändå säga, för det är företaget. Men jag valde ett mönster som är designat i ett Järbogarn. Så det här har jag fått i gåva från Järbo. Det här är fantastiskt mjuka lama silk. För jag valde att sticka fiskaren flättröja. Jag har inte sett någon annan som har valt det här mönstret eller någon annan som har lagt upp. Om det är någon som har tänkt att de ska sticka den här, alltså någon av er som tittar, så hojta till. Så kanske vi kan skapa en sån här Instagram-grupp eller tråd och kan skriva tillsammans. Jag tyckte den här var jättefin och ser fram emot att sticka den. Jag hade lite svårt att välja garn. Det finns inte sådär supermånga färger att välja på i lama silk. Och det fanns ju en jättefin grön som var med i typ höstsläppet, men den såg jag inte till. Så
Jag vet inte om de har svårt att producera det eller vad som händer. Men jag såg också att det var väldigt bra pris på Lama Silke just nu. Eller förra veckan var det i alla fall. Så det kan man ju kika in på Edna om man vill. Men det här är en jättefin färg, så att jag är nöjd med mitt val. Men det kommer bli bra. Vem har gjort det här mönstret då? Sigrid någonting tror jag. Sigrid Marie Blom. Henne har jag nog inte stickat något av förut. Så fiskaren flättröja ska hamna på stickorna. Det här är ju gratismönster, så nu behöver jag inte bry mig om att jag visar diagram. Här är ju jättefint. Ja, nej, men den ser jag fram emot. Och det här är ganska tunt garn. Eller det kanske inte är. 50 gram, 165 meter. Det är ju tjockare än Rama Finull egentligen. Så himla tunt är det inte. Men jag tror att det kommer kännas relativt tunt. Baby Lama och silkjärn. Jag har aldrig stickat i det här, men jag har varit väldigt sugen. Det är 70% Baby Lama, 30% mullbärsilke. Ja, men det här blir spännande. Jag har lagt upp på Instagram, fast jag lade nog bara upp i stories vad barnen har valt. Men de får väl ta och spela in ett avsnitt och visa. Men det kanske inte blir först på påsklovet. De har så himla, eller Hedda har så himla mycket som händer på helgerna nu. Så det får nog bli till påsk. Då kanske de har hunnit lägga upp också. Får vi se. Men det är en plan. Annars har jag inte så supermycket planer. Jag vill lägga upp de där Colorary Stars innan jag liksom tabbar bort det suget. Så det kan nog hända i helgen. Visst har jag inte, jag har inte spelat in sen Sy- och hantverksfestivalen. Nej, men det har jag inte. De pågående nu la jag ju upp inför det och de har redan visat. Jag vill bara, jag köpte inte så supermycket garn den här gången heller. Jag har pratat om det förut. Jag är inte jättebra på att köpa garn på mässor. Och jag försöker också inte köpa så mycket sådana här enstaka härvor. Men det följde med en enstaka härva. Den här fanns det bara en av. Och det är en sån här one of a kind. Så det var liksom ingen som det fanns mer av. Och den var ju bara tvungen att följa med mig hem. Och Helene som jag gick med, hon hade lite roligt åt att det var liksom de här färgerna jag drog så åt. Lite pastelligt och gult och rosa. Det var varenda ställe vi var på, så hittade jag någonting sånt här. Men den här härvan fick följa med hem från Underbart Garn i Kalmar. Det var första gången hon var på Sy- och hantverksfestivalen i Stockholm. Jag hoppas att det blir fler, för att hon hade väldigt fint garn. Och den här är jag jätteglad över. Och den är jag nog också lite sugen på att lägga upp några våriga sockor i. Får vi se om det kanske blir mars bokuppläggning. Jag har lite andra sockböcker som man kan kika i. Sen köpte, det mesta jag köpte var faktiskt fiber. Och då köpte jag från Ullcentrum. Grönt. Alltså, ja, grönt och lila. Det är liksom, det är så det är här. Jag har ändå visat lite gult idag. Det är lite bra. Den här ser jag fram emot att spinna. Jag har gjort klart ett spinnprojekt. Där ni ändå redan har sett två tredjedelar av det. Men, och så påbörjade jag en där jag bara hade 100 gram. Och det sitter på, jag har inget jag kan visa nu. Det får bli senare. Men sen kanske det här ska hända. Eller så ska jag ha, jag har samlat på mig lite mycket ull. Jag måste ta och spinna. Men det går väldigt mycket i perioder för mig. Jag spinner mycket 2 veckor. Sen så är det 2 veckor när jag inte spinner alls. Så det går lite upp och ner. Men jag köpte fibrer från Ullcentrum. Det står ju liksom inte vad det är för ull, alltså vad det är för får och sådär. Men det känns ganska mjukt. Jag vet inte om det är samma som de har i sina härvor. Ingen aning. Men färg vårgrön. Jag köpte 400 gram. Får vi se om det kan bli något. Lite London-inköp. Jag hade nog tänkt att jag skulle nöja mig med en garnaffär. Men på lördag eftermiddag, så då var vi i Camden och gick runt på Camden Street Market. Och så typ vi 2, så gick vi och fika. Och sen så tyckte de andra, eller tyckte pappa, att vi kunde väl åka tillbaka till hotellet och vila lite.
Och då kände jag att så här, nej men då åker jag hellre förbi en garnaffär till och vilar lite kortare. Det slutade med att alla följde med till den garnaffären. Men de hade ju valet. Men första dagen så var vi på Beautiful Knitter som ligger i Pimlico. Då muttrades det också om att det var långt ifrån där vi var. Men jag tyckte inte vi var så långt ifrån. Barnen var ganska trötta. Och jag tyckte att sitta på en buss i 20 minuter var väl ganska lämpligt. Det är också en sorts vila. Så vi hamnade då på Beautiful Knitter. Och där fanns det gott om handfärgat garn. Lite annat också. Men mycket handfärgat garn fanns det. Och jag fastnade för de här tre härvorna. Och mamma tyckte att de var bruna. Och jag sa, de är ju lila. Men de är ju liksom lite brun lila. Och det drar åt lite rost och sådär. Men jag tycker ändå att de är lila. Jag vet inte om jag ska sticka dem för sig. Alltså sticka i en tråd. Och göra någon tunn tröja eller kofta. Eller om jag ska leta på någon följetråd. Men då får det liksom bli någon följetråd som ändå smälter in rätt bra. För jag vill inte bli av med de här färgskiftningarna. Vi får se vad det blir av det här. Men de tre härvorna fick följa med därifrån. Det är... The Camel's Yarn tror jag det står. Cornwall. Och det är BFL, Fingering. 100 gram i 400 meter. Oj, det var ändå dialot också. Det var färget i oktober 2023. Ja, alla var samma. Mm. Det var ju inte billigt på något sätt, men det var fint. Och jag hade egentligen tänkt att det här skulle bli enda garnaffären jag åkte till. Jag tror inte vi skulle hinna en till, så då ville jag ändå ha med mig någonting hem. Mm, vi får se vad det blir av det. Men då på lördagen så tog vi oss till... Alltså vi var ju i Camden, alltså Camden Town, så det borde... Vi fick liksom inte riktigt ihop det. Det blev att vi åkte tunnelbana till Loop. Men vi hade nog kunnat gå. Jag och pappa fick inte riktigt ihop det där. Men det blev tunnelbana. Och så åkte vi buss därifrån. Och det var nog då vi insåg hur nära det var. Där vi var. Och sen så hotellet vi bodde på. Där har jag bott jättemånga gånger när jag var liten. Och det ligger... Det räknas... Nog mer som Bloomsbury. Men det står Camden på gatskylten. Så det är liksom på gränsen. Men det är en bit i Camden. Vi hade gångavstånd till Houston Station. Och därifrån åkte vi typ pendeltåg. Eller regionaltåg. När vi skulle till Harry Potter Warner Brothers Studios. Och det var jättesmidigt. Så vi gick till Houston. Det tog en kvart kanske. Och sen så var det en kvartståg från Houston till... Watford Junction. Och från Watford Junction så gick det gratis shuttlebuss till Warner Brothers Studios. Så det var ju smidigt. Jag tycker att folk har sagt att det är krångligt att ta sig dit. Men för oss var det smidigt. Vi bodde så till att det var smidigt att ta sig dit. Det var inte alls krångligt. Ja, på Loop. Just den helgen vi var där så var det 15% rabatt på allt i butiken, vilket de inte skyltade någonstans. Så jag gick runt och plockade lite så här, så kommer Alma bara, ja, mamma, jag tror att de sa någonting i kassan om att det är 15% rabatt på allting, typ den här helgen. Och jag bara, gud vad bra det är att min 11-åring har börjat fatta engelska så att hon kan hjälpa mig med väsentlig information. Jag hade nog köpt det jag köpte ändå, men det var ju en bonus att det var 15% rabatt. Jag kom därifrån med garn från John R. Bond Textiles. Och det här är Corridale i Sportweight. Yarnadelic heter nog i frimärket, men det står också John R. Bond Textiles. Jag vet inte vad det är, hur det där hänger ihop. Det har jag inte kollat upp. Men det är i alla fall 333 meter på 100 gram.
Och här köpte jag 4 härvor. Jag hade lite svårt att välja färg. För att de jag tyckte var finast. Den främsta jag tyckte var finast var lila. Med lite roststänk. Och kommer ni ihåg den här Cervus sweater som jag stickade i januari? Eller det var väl min julaftons uppläggning. Det var väldigt lik det. Men det var typ den som var finast. Sen fanns det en grön. Som var väldigt lik den här. Som jag också hade kunnat tänka mig. Och jag kände såhär, nej, jag måste faktiskt köpa någonting annat. Jag kan inte komma hem med en tröjmängd som är precis lika det jag just har stickat i. Och som jag har mer av. Jag måste ta någonting annat. Så då landade det i den här. Och den är liksom lite vinröd. Men den är nog färgad på grå. För den har ganska mycket liv i sig. Och den här kommer liksom ändå, nu ska jag ta och resa på mig. Den här kommer passa bra till den här klänningen. Titta! Det kommer bli superbra. För det finns massa vinrött i den här. Och jag är lite inne på att sticka en Seashore Stroll som jag stickade i somras. Den stickade jag ju i ett bomullullgarn om en ganska lös stickfasthet. Så det är en jättebra sommartröja. Men jag har velat sticka den i en lite... Ja, men varmare tröja. För den använder jag inte nu. Den kommer jag börja använda i vår och sommar. Men jag skulle vilja, jag tyckte om det. Det var ett strukturok och lite hålvarv. Jag tyckte verkligen om det oket. Och den sitter jättebra. Så jag funderar på om det här ska bli en sån. Eller så blir det något annat. Jag behöver inte bestämma det nu, känner jag. Men det här är jag glad över att jag fick följa med hem. Det här var relativt billigt. Det fanns ju mycket handfärgat garn på Loop också. Och i relation till det var det här billigt. Så det känns bra. Jag kom hem med 2 tröjmängder. Men det här med tröjmängder och att jag skulle minska antalet tröjmängder, det går inte så bra med. Jag tyckte jag började bra. Jag stickade ju 2 tröjor till mig själv där i januari. Efter att jag bestämde det där. Och så stickade jag Håkans tröja. Och så håller jag nu på med, med 2 koftor. Det är liksom ändå 5. Men det har ju nog flyttat in 3, kanske 4 tröjmängder. Så det, jag ligger kanske på minus om man räknar med pågående projekt. Men det är långt kvar till att ligga 10 minus, vilket jag skulle. Så vi får väl se hur det går med det. Men samtidigt så tycker jag ändå att det är bättre att jag kommer hem med en tröjmängd. Än med typ 2 udda sockkarvor. För det har jag också massor av. Så att det är ändå bättre att jag kommer hem med en tröjmängd. När jag har varit på resa. Men jag har inte beställt något garn. Jag beställde från Hönor och Eir, men det går ju liksom inte att köpa i butik. Men jag har liksom inte beställt något spontant som känns onödigt. Ja. Vi får väl se. Det är ju bara mars. Det finns gott om sticktid kvar. Så vi får väl se vad det landar i. Men nu ska vi se. Jag hade skrivit upp att jag skulle prata lite spinning. De här 2 har jag visat er förut. Nu är också den här klar. Och den tror jag inte att jag har visat. Men jag vet inte. Lite osäker. Men de här har jag tänkt att kombinera. Jag vill skaffa en följetråd till dem. För att de är lite ojämna. Jag tänker att om man då stickar lite lösare stickfasthet. Och med en följetråd. Så kanske det inte gör så mycket. Att de är lite olika tjocka. Den grå är fingering. Den är 408 meter på 100 gram. Den här är tjockare. För den är 316 meter på 100 gram. Och den här är också fingering. Den är ganska exakt 400 meter på 100 gram. Så att de här 2 är ju liksom riktigt bra fingering. Och lika liksom tjocklek. Men den här är lite tjockare. Jag har inte tvättat upp de här. Vilket jag måste göra. Men sen tänkte jag att jag ska provlappa lite. Jag har ganska mycket. Det här är 178 gram. Och det här är 195 gram. Och den här är 94 gram.
Så att jag har ju liksom helt klart en tröjmängd. På tal om tröjmängder. Men det spunna räknas inte. Man får ha sina egna regler. Men jag är kanske lite inne på om jag ska ta med mig barnen och åka till Eva på Schyssta Nystan idag. Och se om jag kan hitta följetrådar till de här. Hon har ju både Raumas alpaka silke och Midnatt sol som också är en alpaka följetråd som jag gillar. Mohair vill jag inte ha. Men så att jag behöver leta på följetrådar till de här. Och sen provlappa. Och så om jag får till stickfasthet och stickfasthet på höjden. Så skulle jag vilja sticka en vertikal i det här. Och då det garnet man ska ha minst av. Tror jag är det man ska ha ner till. Och då skulle det bli det här. Och så skulle det bli ränder av det här upp till. Så här skulle det se ut. Det tror jag skulle bli fint. Men jag är lite fundersam på om jag kommer få till det. Man stickar vertikal, Emilia Jensen. Från ärm till ärm. Och då spelar masktätheten på höjden roll. Den är viktig. Och eftersom jag har då... Om jag ska randa de här två och de är lite olika tjocka så får jag se när jag provlappar om jag får ihop det. Går inte det, då tror jag att det blir någon form av uppifrån och ner raglan, tröja, ränder på något sätt. För jag vill kombinera de här tre. Och det känns vårigt och härligt. Det är jag pepp på. Ganska mycket jag är pepp på just nu. Det är bra. Jag är också pepp på den här marknaden imorgon. Jag hoppas att det kommer folk. Materialloppisen. Bas Barkarby. 11-15. Jag tror att... jag ska inte säga vad adressen är. Bällstaå. Gatan. 21 eller någonting. Det finns en Bällstaå gatan eller vägen i Bromma också. Men det är inte dit man ska. Det är Järfälla. Bällstaå, Järfälla. Bas Barkarby. Jag hoppas att vi kanske är några som ses där. Det vore trevligt. Och jag hoppas att det kommer andra som säljer bra grejer också. Så att det blir lite drag. Och jag vill bli av med tyg. Så att jag får plats med mina garner i min klädkammare istället för massa tyg. Det vore bra. Har jag skrivit någonting annat? Nej. Jag tror jag kommer ihåg allting. Nu hoppas jag inte att det dröjer mer än 3 veckor till nästa gång. Men vad har vi då? Då har vi typ påsk. Ja, jag hoppas jag får till ett avsnitt innan det blir massa påsklovslediga barn hemma. Vi får se hur det blir. Ni lär ju märka när det dyker upp någonting. Tusen tack för prenumerationer och gillatryck och kommentarer. Vi ses snart igen. Ta hand om er. Hej då!